Ja, hejsan på er allesammans. Linus här och hjärtligt välkomna ska ni vara till en station någonstans i vårt avlånga land. Jag är egentligen ute och åker tåg nu igen efter det långa uppehållet på grund av coronaviruset. Men nu får man ju börja resa igen så att nu har jag kunnat börja ut och åka tåg och filma. Och jag har tagit mig till en station någonstans i vårt avlånga land nu, så jag tänkte att vi kör en var är jag? Så ni ska få gissa, var är jag någonstans? Ni ser ju infarten här till stationen. Det är två spår, eller spåren går två olika håll. Här åt detta hållet, på denna infarten. Så mer än så säger jag faktiskt inte, utan ni får försöka och se om ni kan gissa var jag har tagit mig någonstans. Skriv i kommentarerna så får vi se vem som lyckas gissa rätt först. Kommer en vlogg ifrån den här resan sen också, men det kommer givetvis efter den här videon, för att hade jag avslöjat allt annars ju. Den här videon kommer ju läggas upp nu direkt när jag gör den. Men hur som helst, lycka till med att gissa platsen, så hörs vi i nästa video. Ha det så bra, hej!